kör lite dovhjort. Vi är hos en, ja, eller bonde är det väl inte. Men, en kompis till mig. Ja, en markägare i alla fall som har lite gärden här som har ganska mycket problem med dov som sparkar sönder och sådär. Men äter upp vallen. Mm. Fast nu är det ju inte direkt så mycket vall framme, men det är roligt att pyscha då också. Ja. Mm. Så vi ska prova, får vi se om det kommer någonting. Ja, men. Det brukar ju vara flockar på en 10-12 djur. Mm. Så vi får hoppas. Mm. Skitjakt på er. Skitjakt. Samma. Satsa på en kalv kanske, att det är med.
var ju så himla typiskt. Vi hade ju då framför oss här och väntade egentligen bara på rätt läge att det skulle ställa upp sig och sen så att vi skulle få fritt så att det inte är för nära husen och sådär. Och vi bara hade lite is i magen, väntade på rätt läge helt enkelt. Och så kommer det en häst och en ryttare. Sabbar allting. Så att de springer förbi och in på granngärdet. Så de står där nere nu. Och de lär väl vara där en stund. De lär ju inte komma tillbaka. För nu har de ju mat att äta där nere. Så. Ja, nej, det är ju bara en 10 minuter kvar tills. Det är patroner. Mm. Jaha, så många faktiskt. Jag har sett era hjortar. Oh. Jädra vad nära de var. Ja. En halvskobble var väl med? Ja, det var någon stånghjort. En stånghjort. Ja. Jag bara väntade på att jag skulle smälla, Jocke. Ja, jag med. Vad gjorde du, tänkte jag. Ja, de stod ju väldigt snett ifrån, eller mot mig, ja, hela tiden. Så jag väntade bara på en bredsida upp. Så, ja, så hade jag siktat upp och siktade in mig på en av kalvarna där. Ja. Man var på väg att ställa upp bredsida. Och precis då började vi höra det här. Klicka, då kom ju hästen. Den hörde jag med på långt håll. Då satte de upp hovorna och sen gick de iväg. Ja, jag var så nära. Ja. Kör vi försök nummer 2 idag. Ja, hoppas att vi inte blir störda av någon häst idag. Nej, precis. Och när vi kom och åkte ut här och skulle parkera så var det 6 eller 7 dov. Lite längre bort på grannens då, så vi får se om det kommer något till oss eller inte. Ska vi smyga ut till tornet. Right. Ja, det gick ju bra till slut. Ja, det var... Det kom ju ut då här och hästarna jagade runt på några av dem. Och så bara väntar vi på rätt läge för att det är ju ganska mycket hus och sånt där runt omkring här. Så vi väntar bara på att det skulle bli ett fritt läge. Och sen så small det precis bakom oss här. Pappa sitter ju ute också ikväll med då. Och så small det. Så han har skjutit den. Och precis då när det small så var det ju lite fart på de här. Och då var det en som kom och ställde sig precis klockrent i, framför oss här på, ja, vad kan det vara? 40-45 max 50 meter. Ja, 40-50 meter. Och ställde sig med bredsida perfekt där så att vi kunde skjuta då när vi hade lite bättre kulfång, en kulle bakom där liksom. In då. Vart så höll det? Ja, jag höll ju. Den är lite prickig faktiskt. Oj. Ja, det är hästarna som
Bogsvålen borde vara... Är det i bogen där eller? Där. Det är det. Ja. Står han ju väldigt snett. Ja, det är svårt att se hur snett de står. I mörkret. När det är lite skymt sådär. Kul, grattis! Tack så mycket. Lyckat. Ja, det var lyckat. Ja. Här ligger det nummer två. Titta, här ligger den. Vad fin. Jättefin. Lite avbrutna spetsar. Det har varit en liten spets i sista minuterna. Ja. Så spännande. Jag väntade på att Jocke skulle skjuta först. Så jag inte skulle förstöra för er. Och så, nej, nu skjuter jag. Ja. Och det har varit ju lyckat för er med. Ja. Det är bra. Vilket håll stod han åt? Jag sköt från andra hållet. Så det här är utgången. Mm. Rakt genom båda bogarna tror jag. Ja. Men lite gräs i munnen. Är det sista måltiden? Mm. Ja. Ja. De är fina. Ja, de är riktigt fina. Jättefina. Jättefin. Och kul, grattis. Tack så mycket. Grattis till er båda. Grattis, tack så mycket. Ja. Grattis. Då var det ju en herre.